Hej Martina. Hej. Du har skrivit om en kulturtant som lever ut. Ja, och svinar. Och svinar. Jag kan inte, vad är det hon gör? Nej, men alltså, för det första så är det här ju första steget, ja. Den här romanen. Sen kommer det ju mer fiktion antagligen i framtiden, så kommer det handla om ännu äldre människor som svinar ännu hårdare. Alltså ännu äldre. Hur gammal är den här kulturtanten? Ja, hon är 62. 62. Mm. Hon heter Boel och hon är ju då kulturtant, det vill säga person som lever för att förkovra sig intellektuellt och emotionellt via exempelvis skönlitteratur. Ja. Men det hon gör som man kan benämna som att svina på den här... kryssningen, det är väl bland annat det att hon vränskas och sportar med kennelägaren Maggans bilringar och kåtsvett. Vad sa du? Hon lapar djungeljuice.